Och igår kom beskedet att Jan Björklund inte kommer att göra sig valbar som fortsatt partiledare på partiets kongress. Frågan är om Jan Björklund hade hjälm på sig under regeringsbildningen. Det hade du kunnat behöva, va? Ja, hela tiden. Välkommen. God morgon. De fungerar ju inte. Har det varit det? Just. Igår släppte du den här bomben, eller vad man ska kalla det för, som kanske inte var någon större överraskning egentligen. Men vad har du fått för reaktioner? Jag tror de flesta räknade med att jag har varit partiledare i 12 år, att det här var inte så långt borta och och det är klart att även de som är politiska motståndare normalt uttrycker värme och sympati i de här situationerna. Ja, är det mer roligt än så att säga lite irriterande att läsa kommentarerna kring ditt val? Så här kan man säga. Jag tycker ju det här jobbet är fantastiskt roligt, så det är också vemodigt för mig att fatta det här beslutet och göra detta. Det är jättekul. Samtidigt så är 12 år en väldigt lång tid, och det man måste inse när det är dags så är det dags. Ja, för det handlar ju inte om 12 år egentligen. Skulle du liksom hänga i, då är det 15-16 år för att få mandat och sitta 20. Det liksom, ja, nej, men det går inte. Det går ju inte. Nej, för att valet nu handlar ju om, om jag ska vara kvar nu, så är det inte vara kvar i ett år, utan då är det ju valet 2022. Exakt. Och för att kandidera ytterligare 4, och det är det som är Olin och Erlander, och de satt ju över 20 år, men det var en helt annan tid. Men hur skulle du beskriva det liberalerna som du nu då ska lämna över till en efterträdare? Alltså det har att göra med att hela vår tid, och inte bara i Sverige utan hela västvärlden, så utmanas ju den liberala samhällsmodellen just nu. Och det är ju mycket av högernationalismen som är på frammarsch här hemma också. Så det är ju en väldigt ny stark konfliktlinje som har uppstått, till skillnad från den här gamla vanliga konfliktlinjen där mellan borgerliga partier och socialdemokraterna. Och så där. Och det är ju den som också har naturligtvis stökat till svensk politik och gjort det här. Hela regeringsbildningsprocessen egentligen måste ju sättas in i det sammanhang. Mm. Men är det, man brukar ju säga det, att det bor en liten liberal i de flesta i oss. Och det här resonerandet innan man kommer fram, och den transparensen som ni har och sånt där. Är det ute? Kan man inte vara en resonerande politiker idag? Ja, det är ju en väldigt bra och viktig fråga. Det hoppas jag verkligen att man kan, och man måste vara det. Men det är klart att i det här, papperstidningarna ligger där, det är ju liksom, men de är ju, papperstidningar också på utdöende, det är liksom korta det är liksom, och den som höjer tonläget högst i sociala medier och sånt där får störst genomslag och så det finns ju en fara. Sociala medier är ju fantastiska, men det finns ju också en fara i detta, att resonerandet försvinner, att allting blir väldigt svart eller allting blir väldigt vitt. Det finns, när man lyssnar då på kommentarerna kring din avgång igår, så var analysen att du som enskild politiker ändå har gjort ett stort avtryck när det gäller utbildningsväsendet. Det handlar om försvarspolitiken. Men vi ser ju till exempel i Novesen som kom idag, 2,7% får Liberalerna. Hur hänger det där ihop? Ja, nu får man nog skilja mellan en... Jag tror att just de här siffrorna just nu, det är en tillfällig svacka efter det här stormen kring det här januariavtalet och så att jag tror det reparerar sig. Men sen, det är klart att liberalismen är pressad. Det är ju ett större fenomen, mer långsiktigt fenomen, så är det. Men det tror jag de flesta av oss blir mer taggade av. Det blir desto viktigare. Alltså, efter Berlinmurens fall och för ett antal årtionden, så var liksom alla andra ideologier höll på att dö ut. Alla blev liberaler och allt skulle gå i liberal riktning. Nu, den utveckling som nu är på gång gör ju också naturligtvis liberaler taggade att ta strid för det liberala samhället. Vi ska ha ett Europaparlamentsval här om några månader, där många partier i Europa och här hemma också går till val på att man i grunden är emot det här europeiska samarbetet. Och jag tycker det är väldigt, vi kommer naturligtvis ta strid för detta. Så att det finns också mer att ta strid för. Ja, det här resonemanget som du börjar med i alla fall bygger på, vi kommer att reparera oss och så här. Är det så säkert det? Underskattar du inte nu, tror du, väljarnas uppfattning om att det var ett svek som ni begick vid regeringsbildningen? Vi hörde ju dig ändå säga, vi ska ha Ulf Kristersson som statsminister och vi är ett borgerligt parti. Och så släpper ni fram Stefan. Det är rätt rejält svek, tycker du inte? Nej. Nej, jag sa också, jag var väldigt tydlig på detta, att vi kommer vi vill ha en borgerlig valseger och vill vi ha en borgerlig regering. Men om det är så att det inte blir en borgerlig valseger utan de andra blir större, då tänker inte jag ta hjälp av, jag tänker inte sätta mig med Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna. Jag var väldigt tydlig på det.
Så att det är absolut ingen svikt. Vi gjorde det vi sa. Däremot, så det kan ju vara en annan sak att en del ändå är besvikna på det här beslutet vi tog. Rätt men, många verkar det vara. Jo. Men alltså, det är en annan, att några är besvikna betyder inte att vi svek. För vi sa detta före valet. Vi gör det vi sa. Men det var ju, för oss var ju detta en svår situation. Naturligtvis, för att jag är ju helt medveten om att vi stod inför ett vägval i höstas. Och vilken väg vi än valde så skulle en ganska stor grupp vara besvikna. Men då måste man ändå till sist gå tillbaka till vad är rätt? Vad tycker jag är rätt? Vad kan jag stå för? Mm. Och Sverigedemokraterna är ett parti som är grundat ur den svenska nynazismen. Och jag var rätt så bestämd på att jag tänker inte släppa fram dem till makt. Finns det en lättnad i det här beslutet att avgå? Det vet jag inte, men däremot så fattade jag beslutet för ett bra tag sedan. Och så har jag då fått massa frågor nu. Ska du ställa upp både av journalister och egna medlemmar? Och ska du kandidera på nytt? Och då har jag inte kunnat säga det. Utan så, samtidigt vill jag inte ljuga, så jag har liksom fått prata runt det här och svamla ett tag. Det är en lättnad att få säga det. Jag ungefär, att säga det. Så det är både en lättnad att få säga det nu. Men så är det ju också ett vemod i detta, för det är väldigt kul. Ja. Det blir också lite vemod. Jag fick ju faktiskt äran att stryka din skjorta inför partiledare. Debatten i höstas också, det var ändå en upplevelse. Jag hade inte tänkt att berätta det offentligt, men när du gör det själv så... Du kommer alltså sakna oss. Ja, på olika sätt. Ja. Tack så mycket, Jan Björklund. Vi kommer att ses igen. I alla fall. Ja.